Manjola Happy Leaf, den här senaste växten jag köpte för 6 månader sedan ungefär. Jag har haft den bara ett halvår och jag tyckte ju så mycket om den så jag köpte ju då och beställde och gjorde en unboxing-video på den. Och den här, jag planterade sen efter ett tag i tre olika sätt, mosspålar då. Den här är ju då satt runt en rund mosspåle då. Och vi ska gå och filma de andra också då. Jag ska se om jag kan. Ni är välkommen till Växthobby i lägenhet. Jag heter Malén och den här kanalen handlar om växter. Och i den här videon tänkte jag skulle handla om Manjola Happy Leaf. Hur det har gått för min Happy Leaf. Den här som jag höll upp då framför. Jag måste ju stå framför en spegel när jag filmar. Så att, den har en plats här i morgonsolsfönster. Jag upplever att den här ska inte vattnas förrän den verkligen är snustorr. Och jag är ju en sån här övervattnare. Så jag vattnar ju lite för mycket. Och då har jag märkt att de får svarta märken på bladen. Och den här har en tendens att få svarta märken på bladen. Vilket många påstår att det är helt normalt med en växt som har så mycket vitt i sig. Att den får då svarta märken. Men jag har gjort så att jag har tagit bort de här svarta bladen. Först tänkte jag klippa bort det svarta bara. Men sen så gjorde jag så att jag tog bort hela bladet. Den andra som jag har, den står här. Det var, då har jag, den är planterad på en mosspåle som har en plastbaksida då. Och jag håller upp den så här. Det var de sista jag hade. Och här ser ni att jag har tagit bort en del svarta blad. Alltså inte helt svarta blad, men det var märken på bladen. Här har jag nyper bort bladet bara. För de har, det är så fylligt ändå. Den har så många blad ändå. Det här är ju då den minsta jag hade och satt. Nu när jag filmar så här mot ljuset så vet man ju inte hur det blir. Den här mosspålen är nästan lite för kompakt. Jag lär mig ju mer, bättre och bättre hur man ska göra. Och sen har jag den tredje, står ju här på golvet då. Och det är väl den som jag upplever har växt mest av alla då. Och jag har ju ställt en sån här växtbelysningen lampa då framför den, för den här ljusa, den ska ju ha väldigt mycket ljus upplever jag. Nu lyfter jag upp den då. Men den här har ju fått ganska, jag ska se om jag kan ställa det här. Den här har ju fått ganska stora blad. Och det konstiga är att fast då bladen har kommit ut så verkar de bli, alltså de verkar växa efteråt också. Och så ni ser vilken tjock stam den har. Så att man ska ju inte vattna den så att den står för mycket. Visst, man ska ju vattna den. Men den ska ju inte ha stå i blött. Och den ska ju verkligen få torka upp mellan vattningarna. Och den här är ju väldigt, väldigt lätt just nu. Den här är ju snustorr alltså. Men jag tänker vänta ett tag ändå med vattningen. Det här nedre bladet här har ju tydligen blivit mycket större. Jag trodde att det var de här uppe som skulle bli stora. Men
Och kolla här. Manjola Happy Leaf. Behöver ju då verkligen mycket ljus, alltså inte solljus, skarp solljus. Den står, jag har en lampa här som står och lyser just för den här. Då. Den här vita bladen ska ju ha bra belysning. Och sen så står ju den här på en mosspåle som var bland de första jag gjorde då, som jag gjorde av hönsnät. Så att det, jag är väl inte så nöjd med den mosspålen, men växten verkar ju trivas på den. Så det får, den får vara där tills jag behöver plantera om den. Och den har ju mycket att växa på, säger jag. Titta, ända hit upp. Det gjorde jag på hönsnät och så blev den väldigt liten. Men, alltså väldigt smal, men väldigt luftig. Luftig mossa. Alltså, vad jag märker och vad jag tror är att jag har packat mossan lite för hårt i en del mosspålar. Jag tror att man ska vara väldigt försiktig. Man ska se till att det är väldigt luftigt. För det är samma sak med den här. Den är också, var ju egentligen ihålig. Och så, så den är väldigt luftig, mosspålen. Den är inte så kompakt. Och det är precis som att växterna trivs bättre i en mosspåle som inte är så hårt packad. Och jag lär mig ju hela tiden av alla misstag jag gör. Tack ni som tittar och tack ni som sätter tummar upp och skriver något snällt och uppmuntrande.